23:39 förenkla. Matte 2b är 23:39 och matte 2b ser vux också. Men matte 2a ska vara 22:33. Ska vi förenkla? Och jag vill att vi ska använda den som vi har lärt oss, alltså faktorisera. 4 och 12 är samma sak som 4 multiplicerar med 1 och sen den andra är 4 multiplicerar med 3. De som är lika, nämnaren och täljaren eller täljaren och nämnaren blir 1. Alltså 1 gånger 1 blir det 1. Sen 1 gånger 4 blir det 3. Nästa. B. Här har vi x upphöjt till 2, dividerat med 2x. Så har vi x gånger x för x upphöjt till 2 och sen 2 gånger x för det andra. Och då tar vi täljaren och nämnaren är lika. Så har vi de 1, då blir det 1. Så vi har bara 1 multiplicerat med x blir det x. Och sen 2 multiplicerat med 1 och då har vi 2. Och jag hoppas att jag har inte sagt det. 1 multiplicerat med x skulle jag säga om jag har inte sagt det. Jag kommer inte ihåg. C. Vi kan titta direkt där nu då. Så har vi 4 multiplicerat med x. Och 12 kan vi ha 4 multiplicerat med 3 multiplicerat med x multiplicerat med x multiplicerat med x. Några av er kanske som är redan duktiga så kan de redan direkt så här. Kan man göra så också. Så har vi 4 gånger 3 multiplicerat med x upphöjt till 2 gånger x. Därför det finns 2 där, 2 där. Det är ja, gemensam faktor i största. Men om ni ser inte det så det är lika bra här. Så har vi den. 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 Och den också. Så allting här är ett nu. Så den som är kvar är bara ett. Helt enkelt. Och på andra sidan, där nere, det är bara 3x som är kvar. Det är samma sak här. De två där, jag ska ta en annan penna. Den blir 1. Och 4 där blir 1. Så har vi bara 1 kvar där. 1. Och det är bara 3x också där i nämnaren.